Vi vill börja med Guds välsignade namn och önska frid till alla som tar del av den här inspelningen. Vi frågade i en tidigare inspelning vänner och andra om att betänka tre stycken grundläggande frågeställningar. Vilka var de? Vad betyder respekt? Vad betyder värdighet? Och frihet? Ja. Och dessa fina och betydelsefulla begrepp är de verkliga grundpelarna i vårt samhälle och i vår värld. Frihet, värdighet och respekt. Och när makthavare, tjänstemän och medborgare eftersträvar innebörden av dessa begrepp och sedan handlar gentemot varandra i en anda av gemenskap, så närs roten på samhällsträdet. Och trädet blir friskt och produktivt och producerar frisk och god frukt, vilket vill synas i form av friska och glada människor. Och för att komma åt den rätta betydelsen av dessa begrepp så behöver vi ta oss in i hjärtat och själens världar. Och det är inte helt enkelt i modern tid där människor har blivit väldigt sekulära och materiella och på flera vis fastnat i den kötsliga delen av kroppen. Och för att återkoppla med hjärta och själ så behöver vi bli mer naturliga och ta oss närmare naturen. Och kan vi koppla bort oss från den materiella och teknologiska världen där tid färdas i hög hastighet och finna lugn och ro kring naturen, så har vi tagit ett viktigt steg på vägen mot att kunna koppla in oss till hjärtat och själen. Och saker som kan hjälpa oss att finna inre frid och balans, det är... Vad brukar man kunna göra som kan hjälpa till? Brukar du göra? Hoppa i sjön eller havet? Ta ett dopp i havet eller sjön, springa, vandra barfota och lära oss att andas bättre. Och det var ett par goda vänner som lärde oss att det är väldigt viktigt hur vi andas och att vi andas på rätt sätt. Och de upplyste oss om att bra andning är att inandas långa andetag in genom näsan och att sen blåsa ut så mycket luft som vi kan från munnen. Allt som vi kan tills vi i stort sett inte har någonting kvar i magen. Och tar vi för korta och snabba andetag så omsätter vi inte tillräckligt mycket med frisk och nyttig luft, vilket kan påverka vår hälsa negativt. Men när vi andas långa andetag in och ut så omsätter vi väldigt god luft och det är bra för vår hälsa. Och vi kan inte påstå att vi är så djupt kunniga i ämnet, men vi har väl försökt en längre tid att plocka upp många små grundläggande saker som man kan göra naturligt. Och vi har insett att det är våran väg att söka efter hälsa helt och hållet i naturen. Och lösningarna finns det. Man behöver inte alla de här lösningarna som kostar massa pengar och som ofta är kroppsfrämmande och faktiskt kemiska. Vi respekterar de som väljer andra vägar, men vi vill också kunna bli respekterade, vilket vi har märkt är inte alltid är så lätt. Man blir angripen när man vill vara naturlig i dagens värld. Och så att vi har inte så mycket kunskap just om andning, men vi förstår att det är viktigt för vår hälsa och att det kan hjälpa oss att slappna av. Och det är lite som det är med friskt vatten. Det är väldigt viktigt för vår hälsa och för vårt blod. Och grundläggande kunskap om hjärta och själen, det finns bäst bevarat i läran om tro. I de heliga skrifterna, såsom Bibeln och Toran och Koranen och även andra skrifter, buddhism och hinduism, som har pratat om de här sakerna i många hundra år. Och ett problem är i vår tid och vår värld att vi har tappat kontakten med de här skrifterna på likt sätt som att vi har tappat kontakten med hjärtat och själen. Och jag tog med de två käraste kvinnorna i mitt liv vid sidan av min fina dotter Isra.
min mor och min fru till havet för en tid sedan, och jag frågade dem om deras syn på innebörden av begreppen frihet, värdighet och respekt. Och de tyckte till en början att det var väldigt svårt att beskriva meningar och känslor kopplade till begreppen. Men efter en tid så började det släppa, vilket det ofta gör när man faktiskt kommer till naturen. Att man kan bara slappna av och man finner frid i tankarna. Och de kom fram till flera goda svar. Mycket goda svar. Det var speciellt ett grundläggande svar som... jag kommer ihåg vad det var. Treat others how you would like to be treated yourself. Ja. En grundläggande del skulle jag säga, både frihet, värdighet och respekt. Att behandla andra som man själv önskar bli behandlad. Och vi bad också er som tog del av vår förra inspelning att betänka dessa begrepp. Och vi rekommenderade att skriva ner dem och göra en rektangel runt dem. Frihet, värdighet och respekt. Och att dra 6 pinnar från rektanglarna och knyta eller sammankoppla varje pinne med en betydelse. Och vi vill i denna inspelning fokusera lite extra på begreppet respekt och dela de 6 betydelserna som kom till våra tankar i första hand när vi tänkte kring dem. Och vilka var de? Kanske du vill? Understanding, forgiving, sympathetic, overlooking, loving and grateful. Ja. Och på svenska? Ja. Förståelse. Förståelse. Förlåtelse. Förlåtelse. Medkänsla. Överseende. Kärlek. Tacksamhet. Ja. Så det var de 6 betydelserna som kom närmast vårt hjärta och vår förståelse när det gäller respekt. Alltså förståelse, förlåtelse, medkänsla, överseende, kärlek och tacksamhet. Att det är alla, enligt oss, 6 väldigt viktiga betydelser av att visa respekt. Och enligt vår förståelse och vår tro så är alla dessa betydelser kopplade till vårt hjärta. Och roten för respekt är därför belagd i vår hjärtas trädgård. Så där har vi roten till respekt. Så ska vi komma åt respekt på rätt sätt så måste vi ta oss in i hjärtat och i känslornas värld in i hjärtat. Och vi vill dela lite tankar om sambandet mellan respekt och hälsa. Och det finns ett ordspråk från Bibeln som vi brukar referera till som belyser hjärtats koppling till hälsa. Och det förklarar att ett glatt hjärta är en god läkedom, men att ett brutet mod, det suger märgen ut från benen. God kost, ett gott humör. Och här har du, Emmaning, ett ordspråk som du vill läsa om hjärtat. Kommer du ihåg det eller håller du ditt papper? Att ett glatt hjärta är en god läkedom. Att ett brutet mod sugen ut männen i benen. Väldigt bra, ja. Ett glatt hjärta är en god läkedom. Så vår hälsa har alltså enligt läran om tro en direkt koppling till hjärtat. Och då både hälsa och respekt är kopplade till hjärtat båda två, så är det logiskt att också respekt har en nära koppling till hälsa. Så hälsa och respekt hör också samman. Och detta innebär att ohälsa och sjukdom faktiskt har en koppling med brist på respekt. Vilket enligt oss förklarar och ger ljus åt många av de problemen som finns i världen. Både psykisk ohälsa och vanliga sjukdomar, att det är kopplat till brist på respekt och brist på glädje. Och
vi anser att mycket av den materiella hypen som finns idag har tagit oss bort från det. Man blir aldrig riktigt glad. Du blir kortsiktigt glad. Du får din nya telefon och så har den nummer 7. Men kort senare så kommer det nummer 8 och då är du inte riktigt glad med vad du har längre. Det är kortsiktig glädje. Så mycket av de problemen som finns anser vi alltså är kopplat till brist på respekt. Och vill vi forma en bättre och hälsosammare värld så är alltså ett grundläggande steg att sträva efter just respekt och glädje. Och att leta efter lösningar på problemen med hjälp av pengar eller tabletter eller olika sprutor, det är enligt oss inte den rätta vägen. Det löser inte problemen. Utan vi behöver istället leta efter naturen och efter respekt och efter positivitet. Det ger hälsa och ljus till vårt hjärta som vi behöver i dessa tider. Det är något som vi vill rekommendera. Och vi har försökt att söka efter detta i flera år och insett att vi inte önskar de kemiska och ofta kroppsfrämmande lösningarna som presenteras i samhället och i världen i vår tid. Och det framför vi respektfullt. Vi har inte någon vilja att tvinga saker på folk, men vi anser att man borde upplysa och att vi har yttrandefrihet. Man borde dela tanken. Man ska inte bara bli tvingad till den enda väg, vilket mer och mer ser ut att bli fallet i både samhället och världen. Att man, det ska bara finnas en väg. Och, men vad vi har insett är att när man önskar dessa vägar för sig själv och för sina barn så blir man snabbt förfulld. Man vill vara naturlig, man vill avstå vissa saker. Och det är i strid med såväl frihet, värdighet och respekt, vilket är viktigt för oss att framföra. Då vi vill återuppliva de här begreppen och hjälpa andra att också göra det. Och vi anser att det kommer leda till en friskare värld och ett friskare samhälle. Att förstå innebörden av begreppen och att leva ut dem och respektera dem. Och för att hålla hjärtat friskt och glatt så behöver hjärtat god näring. Och då kan man fråga, vad är då hjärtats näring? Kärlek. Det är en viktig del, anser vi. Och tro och medkänsla och givmildhet, barmhärtighet, positivitet, hopp och tålamod. Och säkert många fler saker som inte vi kommer att tänka på nu, men som alla ger näring till hjärtat och som gör hjärtat glatt. Och ger det liv. Och vill vi finna sådan näring så behöver vi göra en ansträngning med vår person och vår själ. Och vår tid och vår fria vilja. Det kommer inte bara ramla ner på oss, utan vill vi vara barmhärtiga till exempel eller mer, så måste vi gå ut och hjälpa, så måste vi gå ut och göra någonting. Och ska vi visa medkänsla för andra så får vi gå ut och hitta de som behöver hjälp så att vi kan hjälpa dem. Men tillåter vi istället att vi blir sittande och arga och beklagande och själviska och hopplösa, så infekteras istället hjärtat. Och vi tappar då kraft och fokus och då sugs just märgen ut från benen. Precis som ordspråket förklarar. Och istället för att vara pigga, friska och alerta så blir vi trötta, negativa och deprimerade. Vilket är precis vad som gör oss sjuka. Så vi anser att roten eller lösningen till problemet och till sjukdomar, det finns i hjärtat. Och detta är några av våra tankar i ämnet om hjärtat och om respekt. Och vi vill såklart poängtera att våran kunskap är begränsad. Vi är inga experter. Det finns de som har mycket djupare och bredare kunskap än oss. Men vi anser att ämnet diskuteras alldeles för lite. Som sagt, världen och vetenskapen har fastnat i den kroppsliga delen och faktiskt tappat kopplingen med de här sakerna, där vi anser att roten och lösningen på problemen finns. Så vi anser att kunskap och filosofi om hjärtat och själen är väldigt viktigt för människor och för vårt välmående. Och vi hoppas att våra tankar ska bidra till att andra också tänker till och börjar prata i ämnet och söker i ämnet. Sök själva och dela era tankar och eran frukt. Och i vår tid i det moderna samhället så fokuseras utbildning och vetenskap, som vi sa, i stort sett uteslutande på de materiella delarna av livet och av kroppen.
och på det som där kan vägas, mätas och beräknas med vad som kan kallas för den yttre observationen, alltså det som man ser utåt sett. Men hjärtat och själens världar som är i det inre, de blir därför enligt vetenskapliga termer i stort sett enbart teori och fantasi och inte vetenskap, så det beräknas inte som vetenskap. Och det gör enligt vår förståelse att vetenskapen blir helt sekulär. Den blir väldigt duktig på det området, men den blir sekulär, och vi tror att det också har en stor påverkan på att människor leds att tappa tro och hopp. Vilket vi ser i världen idag, att människor de slutar tro lite grann och blir just mer materiella. Och vi tror att det hänger ihop mycket med att vetenskapen är väldigt sekulär. Proffsigt sekulär, men sekulär. Vi önskar att på något sätt att upplysa och få vetenskapen in i de inre världarna. Och vi hoppas att, som sagt, att de som har mer kunskap än oss ska kunna ta tankarna vidare. Och vi vill läsa upp någonting om utbildning och lära. Vi har gjort det förut i någon tidigare inspelning, men vi gör det igen. Det är från artikel 26 av de mänskliga rättigheterna. Där frågor om utbildning behandlas. Och det förklaras i punkt nummer 2 att utbildning ska syfta till att utveckla personligheten till full och till att stärka respekten för de mänskliga rättigheterna och de grundläggande friheterna. Och det står vidare att utbildningen ska också främja förståelse, tolerans och vänskap mellan alla nationer, rasgrupper och religiösa grupper. Och utbildning ska främja FNs verksamhet för fredens bevarande. Så det är alltså tydligt i de mänskliga rättigheterna att utvecklingen och utbildningen ska syfta till att stärka personligheten hos människorna till full. Och vi anser att detta klart och tydligt har en koppling till, ska det komma till full, och så måste du koppla inte bara till den köttet i kroppen utan till hjärtat och själen. Och vi måste naturligt koppla oss till naturen. Vi kommer från naturen och ändå ska vi tillbaka till naturen. Så däremellan så måste vi koppla oss till naturen om vi ska kunna utvecklas till full. Och som sagt så säger det också att det är väldigt viktigt med de mänskliga rättigheterna, och vi vill påminna om det, vi gör det i flera videor, så att det är väldigt viktigt att lära sig om de mänskliga rättigheterna. Och det görs inte riktigt i dagens samhälle, så vi försöker föra det till ytan. Och kan vi stärka respekten för de mänskliga rättigheterna, så kommer det att leda människor till att bättre förstå sig själva och andra. Och vi kommer då förstå våra friheter och rättigheter och skyldigheter och hur vi ska agera gentemot varandra. Och de mänskliga rättigheterna lär oss också om relationen och förhållandet mellan staten och individen, vilket är väldigt viktigt att förstå för alla människor, både de som jobbar inom den offentliga makten och de som är individer och medborgare, att förstå vad förhållandet är emellan de två. Och enligt vår mening och förståelse så är skola och media de två huvudsakliga portalerna för utbildning och kunskap i vårt samhälle. Och både skola och media är i sin grund väldigt, väldigt viktigt, och det är grundläggande för alla människors liv, både stora och små. Och vi har alla människor ett gemensamt ansvar att se till att dessa viktiga portaler är i goda och rätta händer. Och att de används till det som är gott och rätt och för alla människors bästa. Och när de görs det, när de används på detta sätt, så blir människor upplysta, intelligenta, fritänkande och ödmjuka. Och så en fråga som vi vill framföra är att tänka på är dessa portaler verkligen belagda i goda och rätta händer i vår tid och vårt samhälle? Och hur kan man säkerställa att de är det? Hur kan man kontrollera att de faktiskt är det? Främja till exempel vår tids media respekt för alla människor och upplyser alla människor om de mänskliga rättigheterna? Gör skolan det? Och är de här det bästa alternativet för utbildning i vår tid, eller finns det en bättre alternativ? Och vi hoppas att dessa frågor ska betänkas och besvaras med saklighet och respekt. Och vi uppmanar och uppmuntrar människor att framföra goda tankar i ämnet. Och den vägen som vi försöker, både med oss själva och med andra också, det är att
verkligen tala milt och respektfullt. Och även om det finns någonting som man anser vara fel, att man har rätt att vara sakligt kritisk. Men att kasta paj och vara hård, vi har insett att det hjälper inte någonting till. Och de gångerna vi själva har gjort det vill vi be om ursäkt för och faktiskt förbättra oss. Vi vill tala sakligt och respektfullt och vi uppmuntrar alla som lyssnar att också göra så. Jag kan i alla fall inte minnas att jag någon gång har sett en referens till en grundlag eller en mänsklig rättighet i någon av de större medierna. Och det anser jag är märkligt, och detta är de mest grundläggande källorna för kunskap om vårt samhälle och om, som sagt, förhållandet mellan individen och staten, vilket är väldigt viktigt. Och det är likt med läran om tro och läran om själen. Det är sällan eller aldrig, skulle jag säga, som jag har sett en vers till Bibeln eller Koranen eller Toran eller någon av de andra religiösa skrifterna presenteras i de större tidningarna. Och det är också märkligt, och dessa skrifter är de mest grundläggande källorna för tro och källor som berör och intresserar väldigt många människor både i vårt samhälle och i våran värld. Så att det är märkligt att det inte ges utrymme och ljus till de här sakerna. Och våran fråga, eller en fråga som vi också vill ställa, hur ska man kunna främja respekt, vänskap och förståelse mellan alla människor och alla nationer och alla kulturer om inte sann och grundläggande kunskap i ämnet presenteras i stort sett någonstans? Och vi skulle vilja säga att den första artikeln av de mänskliga rättigheterna till exempel, som säger att alla människor är fulla, fria och lika i värde och rättigheter, och att vi alla bör handla gentemot varandra i en anda av gemenskap, det borde ha en plats, om inte på första sidan så i alla fall i varje tidning varje dag. Och det skulle påminna människor upprepat om vem de är, vilka rättigheter de har och hur vi bör handla gentemot varandra. Så att det är någonting som vi förespråkar. Det borde finnas varje dag att tillgå, att påminnas. Och det är likt med den fina grundlag som finns i regeringsformen kapitel 1, som belyser att den offentliga maktens uppgift, att respektera alla människors lika värde och alla enskilda människors frihet och värdighet. Det borde också påminnas människor var eller varannan dag. Och kan vi människor lära oss att förstå och respektera denna grupp, denna grund, så kommer respekten för varandra snabbt att växa och gro. Och på så vis kan man utan egentligen några pengar och någon kostnad öka respekten för alla människor i samhället. Stora och små, och ljusa och mörka, och rika och fattiga. Och det skulle lösa många av de svåra problem som råder, vilket syns vara svårt eller till och med omöjligt att lösa med just pengar och politik i dagens samhälle. Det behöver lösas med hjälp av hjärtat och att upplysa varandra. Och när god respekt och kunskap florerar runt i hela samhället, inte bara bland de lärda utan bland alla människor, om grundläggande saker så som vad respekt betyder och om de mänskliga rättigheterna, så kommer människor själva väldigt snabbt kunna upptäcka och förhindra okunskap och dåligt uppträdande i vår omgivning. Vare sig det kommer från en individ, en tjänsteman, från media eller från något annat håll. Människor kommer snabbt kunna se det och försöka göra någonting åt det. Och man kan då gemensamt hjälpas åt att upplysa och hjälpa de människorna som inte fullt har lärt sig att handla med respekt eller värdighet. Och de kommer då snabbt bli färre och färre. Och vi vill påminna om att grundläran, precis som i mänskliga rättigheter och Sveriges grundlagar och i alla typer av tro, så är grundläran att göra gott och att visa respekt. Och de som påstår annat, de är vilse och de representerar inte den sanna grunden. Och det är så likt för en buddhist, en hindu, en kristen, en jude, en muslim och andra, att grundläran är att göra gott och att ha kärlek till sina medmänniskor. Och varför detta inte utövas som det ska i vår tid, det har som sagt, som vi har pratat om idag, en koppling till okunskap och brist på respekt. Och kan vi bara vända denna negativa utveckling och trend, så kommer saker snabbt att bli bättre för
många människor och kanske till slut för alla människor. Och vägen är alltså genom god kunskap och goda gärningar. Och enligt läran om tro så är en väldigt god gärning som ger oss gott både i detta liv och när vi en dag ska lämna denna värld. Det är kunskap som vi lärde oss och sedan lärde till andra som sedan lever vidare efter att vi har lämnat. Och det viktigaste är inte mängden kunskap som vi bär på, utan det är vad vi gör med den kunskapen som vi bär på. Och det finns ett bildspråk som jag tycker fint förklarar detta. Det säger att även en åsna kan bära på en last av heliga böcker. Så det är alltså inte mängden kunskap som du bär på, utan det är vad du gör med kunskapen. Jag skulle säga att det är återigen väldigt kopplat till vårt hjärta. Så vi uppmuntrar därför alla människor, oavsett tro, nationalitet, religion eller plånbok, att vara ödmjuka och givmilda med er själva och att dela den kunskap ni bär med andra i en anda av gemenskap. Och det blir våra avslutande ord för denna gång. Och vi tackar för att ni lyssnar och för att ni för det eventuellt goda som kan ha funnits i denna inspelningen vidare. Så tack ska ni ha.